Nej, det är... Nej, men vi åker nästa... Eller vad säger du? Fan, har du tagit av tröjan? Jajamän, jajamän. Vilka jävla armar du har! Ja. Tackar du. Tackar, tackar. Ja, ja. Vilka jävla armar du har! Ja, tackar så mycket då. Vad fan mäter de? Vi pratar halvmeter minst runt om, ja, och det var fan! Ja. Det var fan! Va? Det var jävlar! Vad fan var det skriker då, vadå? Skit i vad mina armar mäter, vadå? Du har sett större förr eller så är märkvärdigt här eller inte, eller? Nu känner jag mig liten. Ja, det gör jag. Åh, jävlar, men så större, det blir ju för fan sjukligt. Det är ju inte ens snyggt. Det största jag har sett. Det var satan, vilka grova armar du har! Ja, fan vad du skriker. Hetta ner det nu, för det är bara vanliga armar, så jävla märkvärdigt är det faktiskt inte. Hetta ner det nu. Du säger för fan att du är liten! Fitta, det är ju för fan det största helvete jag har sett!